Varför svarar hon inte? De kommer ju inte hålla planet bara för att hon är sen. Hej! Fint att du kunde komma. Var är pappa? Han är död. Är han död? De ska bara skiljas. It's my mom's birthday tomorrow and we are looking for kind of good times. I have cocaine, heroin, ecstasy, rubies. No, no drugs. So you want porn, right? Cool. Shit. Hey. Om du bara losar upp lite så skulle vi behöva dela ut nummerlappar. Ja, nu ska jag ut och hitta en man till min mamma. You want me to make your old mother feel good? Only flirt, nothing else. One kiss, that's it. Madame from the gentleman. Sorry, we are just having a drink, so if you can... Do you want to sit? Yes, please. Det är verkligen så jävla tråkigt att man hellre skulle vilja ligga med en 60-åring när man kan få det här. Du har barn. Jag med. Här. Hej. I'm too old for you. You want somebody younger. Fan vad de hånglar. Det kommer inte sluta. Sluta! Nej!